Ni vet vad som gäller. Matchen ska vinnas. Annars finns vi inte nästa år. Det vore ju onekligen roligare om vi har guld vi kämpar för. Tyvärr. Något guld tar vi inte i år. Men helt utan ska ni inte bli. Idag börjar vi med slagskott från blå. Ni får en guldpeng för varje mål. Du, vilka har du? Här är det. Men håll käften! Okej, då kör vi! Ja, de flesta känner ju redan Mirja. Ny medlem i klubben. Hon vill stå för oss på söndag. Det säger vi inte nej till, eller hur? För vi ska vinna det här, eller hur? Och fram och hälsa nye målvakten välkommen.